T-Dry är fuktslukaren för bilen. Finns i två utföranden, med doft och parfymfri. Produkten i sig innehåller tre stycken artiklar, två fuktslukare och en medföljande väska. Det man gör är att man tar ut fuktslukaren, helt och hållet filfri, placerar den i sin väska. Man kan hänga upp den och man kan även lägga den ner. Lycka till!